Hallå! Hej! Jag heter Edith Bentin och jag är 16 år gammal och kommer ifrån Mölnlycke utanför Göteborg. Vad ska du sjunga för någonting? Jag hade tänkt sjunga Dancing on my own av Robin. Varsågod! Ja, tack. Somebody say you got a new friend. Just she love you better than I can. There's a big black sky over my town. I know where you are, I bet he's around. Yeah, I know it's stupid. Just gotta see it for myself. I'm in the corner watching you kiss her. Oh, oh. I'm right over here. Oj, gud. Sorry. Jag är lite nervös. Ja. Har du någonsin fått ett omdöme utav någon, en sångpedagog eller andra, om just din röst? Om liksom någonting du skulle kunna bättre och jobba på? Vad har du fått det, eller? Nej, inte direkt. Jag har sjungit hos en sångcoach, men hon var... Ja, vi sjöng lite bara. Jag tror så här, att när du pratar har du en lite mörkare röst och inte... Om du kunde hitta rösten som du pratar med och börja sjunga med den... Ja. Och inte förställa till något annat. Då kommer du hitta dig själv. Och då tror jag du kan ha chansen att tävla. Så där måste du gå tillbaka och jobba med. Och hitta en riktigt, riktigt bra sångpedagog. Du får fråga din mor eller far. Och så får hon ställa upp och köra dig dit. Eller till något annat också. Så det är bara att köra så. Så från min sida får du ett nej. Okej. Okay. Det blir nej från mig. Mm. Det är ett nej utan förställd röst. Nej. Ah. Nej från mig med. Okej. Okay. Tack ska du ha. Tack så mycket. Hej då. Hej.